Nu så ska vi prata om att vara adoptivmamma och dessutom ha hela tiden bilden som man bär med sig av hur och vem och hur känner framförallt den biologiska mamman till barnen. Det är kanske inte alla som gör det, men Cilla Naumann som sitter här har gått och funderat över detta i många, många år. Och nu har du skrivit en väldigt fin bok som heter Bära barnet hem, som är en roman. Men bygger väldigt mycket på dina egna känslor, får man ändå säga. Absolut. Och då är det så att du är mamma till 3 adoptivbarn från Bogotá i Colombia. Mm. Och det där har hela tiden funnits med, den här bilden av mamman, den biologiska mamman. Huvudpersonen, förutom den som är mamma här, då är sonen Adam. Och den biologiska mamman som finns där borta i Bogotá någonstans, hon heter Magda. Mm. Men när den här romanen handlar ju väldigt mycket om att man vet inte vem hon är och finns hon överhuvudtaget och så vidare. Mm. Det här delar ju du med väldigt många. Mm. Väldigt många. Jag hade tänkt faktiskt innan jag gick hit att jag skulle ta reda på hur många adoptivbarn det finns i Sverige. Men sen så hände det så mycket saker så att jag glömde faktiskt bort det. Men det finns ju väldigt många. Mm. Alla har säkert olika förhållanden till det här. Men för dig, jag vet att du har sagt, och det får man känsla i boken, du har burit med dig den här kvinnan hela tiden. Det har varit väldigt starkt. Det började redan, vi har ju 3 barn och de har ju 3 olika biologiska mammor. Men det började redan på planet när vi skulle hämta vårt första barn. Att jag började tänka väldigt mycket. Barnet var ju så litet då, bara några dagar gammalt. Och på något sätt så identifierade jag mig så starkt med henne. Och jag satt på planet och skulle skriva dagbok. Jag hade bestämt mig för att jag skulle skriva en dagbok till barnet. Där det stod hur vi sakta närmade oss varandra. Och så. Och jag hade ett sånt behov av att det skulle vara sant och riktigt och verkligt. Eftersom det ändå fanns så mycket som vi inte skulle veta bakåt. Och där någonstans så förstod jag när jag skrev att jag tänkte inte bara på mig och barnet, utan jag tänkte också väldigt mycket på den biologiska mamman. Mm. Vad tänkte du då? På något sätt så kändes det nästan som om hon och jag var samma. Mm. Det kändes ju som att jag var på väg mot någonting där jag liksom började inse den totala smärtan i att vara tvungen att lämna sitt barn. Jag måste bara avbryta det, för tydligen är det din mikrofon här som är lite... Jaha. Nu ska jag se. Vi ska se, vi fixar det snabbt. Sådär. Vi sitter alltså och pratar om det här första ögonblicket när du berättar att du får barnet, det lilla barnet i dina armar och sitter och skriver på planet dagbok för att du identifierar sig med den biologiska modern. Men jag tänkte lite då på, går du in i den känslan så mycket så att du undrar hur det kändes att lämna ifrån sig sitt barn? Ja, det var inte så direkt att jag undrade det, utan det var mer det att så fort jag sen fick barnet i mina armar, inte förrän då kunde jag föreställa mig smärtan att vara tvungen att lämna det ifrån mig. Så att jag började fundera väldigt mycket kring henne där, och själva staden Bogotá är också så mytisk på något sätt. Den är så enorm och så helt intagande och imponerande. Det är ju som en gryta som ligger högt upp i bergen. Man har hela tiden lite syrebrist och hjärtat fladdrar. Och staden är så... för mig har den blivit en sån mytisk plats med en enorm dragningskraft. Att någonstans där så fanns hon som just hade lämnat. Och jag har tänkt väldigt mycket på henne. Och sen har jag tänkt... Så att alla mina 3 barns biologiska mammor, det har liksom känts som om de har gått bredvid mig nu under alla åren. Men du har inte haft någon kontakt med dem genom åren. Nej. Och det är det som är spännande i den här boken. För de finns där så närvarande. Och ni reser också till Bogotá. Mm. Så att barnen är ju väl bekanta med den här miljön. Mm. Men sen kommer det till ett tillfälle där sonen Adam, som det handlar om i romanen, ändå vill mer ta reda på vem hon är. Kommer det från honom då? Ja, det kommer absolut från honom. Vi har rest till Colombia och vi har hela tiden sagt att om barnen vill leta efter sitt ursprung så är ju det deras sak. Så att han ringer en morgon och säger att jag har hittat henne. Och då... Vad kände du då? Ja, jag blev väldigt förvånad. Och så blev jag också naturligtvis helt stum. Jag tänkte, vad händer nu? Mm.
Alltså just då var det mest roligt. Och sen gick det ett helt år innan han och jag reste dit. Fick du någon känsla av att du förlorar honom? Ja, fast egentligen inte förrän vi var på väg dit. Mm-hmm. Under hela tiden, under det där året som gick när han hade kontakt med henne, det var han som hade kontakten med henne, då kändes det egentligen bara spännande och roligt. Men sen när vi var på väg dit, då började jag och liksom också att jag gick tillbaka väldigt mycket i känslorna när jag hade fått barnen och när de var små. Men det handlar ju också väldigt mycket, en tredje del i boken är ju också, dels är det ju en helt fiktiv del, sen är det också en del som handlar om min mamma. Och det sammanföll väldigt mycket med att hon var på väg in i ålderdom och glömska och att jag kände att jag höll på att förlora henne. Så jag tänkte väldigt mycket på det här med att vara mamma och vad det betyder och när man slutar och när man börjar och de olika gränserna mellan, som finns i moderskapet. Och att man måste släppa taget för att det är det som är meningen, att de ska stå på egna ben och klara sig själva. Men du följde med. Jag följde med. Och ni åkte dit och då kommer ni ju närmare och närmare det här ögonblicket som du förmodligen har fantaserat om jättemycket. Det är klart att jag undrade väldigt mycket vad hon skulle tycka om mig. Jag undrade ju inte så mycket, egentligen inte. Alltså hon kunde se ut hur hon ville eller vara hur hon ville. Men det var på något sätt som att jag blev så rädd för vad hon skulle tycka om mig på något sätt. Och sen blev det ju också som att jag undrade också vad som skulle hända sen. Alltså hur skulle vår familj bli efter det här mötet? Skulle det här förändra väldigt mycket? Och trots att jag på något sätt visste att det nog inte skulle förändras så mycket så fanns den där oron där. Det var ett väldigt stort ögonblick. Att du skulle lite grann förlora. Ja, honom ja. Ja. Ja, för det kan man ju tänka sig. Sådana väldigt starka primitiva känslor måste ju finnas. Ja, det är verkligen primitiva känslor. Och jag tror också att hela mötet var liksom på ett sätt ett primitivt möte. Jag tror vi alla var väldigt spända. Vad pratade ni om då på planet? På planet så pratade vi, jag och Adam pratade inte så mycket egentligen om vad vi skulle vara med om. Vi var rätt koncentrerade på resan bara, tror jag. Inne i era egna världar. Ja, just det. Men sen under själva mötet så pratade vi ju väldigt mycket om hur det hade varit när hon lämnade honom och så. Hur var det där första ögonblicket när ni möts då? Det var väldigt avklarnat faktiskt och inte så komplicerat som man kan tänka. Utan vi stod på en bro. Och det var Adam som hade haft kontakten med henne, så han hade bestämt vad vi skulle ses. Och så sa han, där nere ska hon komma. Och så gick vi runt ett hörn. Och så när vi kom runt hörnet så stod hon där nere. Så sa han, där är hon, sa han. Han kände igen från, ja, från foton. Ja. Mm. Så då gick vi ner och då bara kramade vi varandra. Det kändes väldigt naturligt faktiskt. Och vad hände sen då? För ni, genom att ni har varit där så kunde ni kommunicera på spanska. Vi satt oss och pratade i flera timmar och vi gick igenom olika saker som, och det var Adam som egentligen, det var hans frågor som... Huvudfrågan är kanske, varför lämnade du bort mig? Ja, det var ganska uppenbart faktiskt redan innan varför och jag tror att han hade accepterat det också. Mm. Men det fanns mycket frågor om detaljer och mycket frågor om familjen bakåt och sånt som han har undrat över och så. Och sen skildes vi och sen träffades vi flera gånger till. Och då blev det väldigt avslappnat. Tyckte ni om varandra? Ja, vi tyckte om varandra. För det var ju det du var orolig för. Ja. Det är sådana där känslor man har. Ja. Nej, men det var ju ett... Jag brukar ju säga att det är ett möte som inte finns i språket. Mm. Att jag ska träffa min sons mor. Mm. Och det var ett sånt möte. Det var ett väldigt märkligt möte. Och inför varje gång vi skulle ses så var jag tvungen på något sätt att koncentrera mig på hur är det här egentligen. Och så. Men det var väldigt avklarnat faktiskt. Och det hjälpte nog till att han har väldigt många bröder där. Så att det blev ganska stora och liksom familjära möten. Och de var väldigt glada och liksom bullriga. Och så. För barn som är adopterade kan ju ha olika förhållanden till om hur mycket man vill veta om sitt ursprung. Och då, har det varit samma sak för alla barnen? Nej,
De andra vill inte leta. Nej, för det är också intressant att det kan vara helt olika. Mm. Däremot så känns det som de är rätt nöjda med att han har hittat det här. Ja. Så att vi ska åka tillbaka och hälsa på och så där, allihopa. Förändrades familjen? Det var ju det du var orolig för, att den skulle förändras på något negativt sätt, kan jag tänka mig. Nej, verkligen inte så. Nej. Däremot lever vi ju i en väldigt expansiv tid, för barnen är ju stora. Mm. Så att de håller ju verkligen på att bilda sin egen. Och för Adam får man en känsla av att det var också pusselbitar som la sig på plats, som är viktiga. Det känner man ju när man läser boken, att det finns. Där är det viktigt ändå att veta om. Han är nog den som har undrat mest. Mm. Mm. Du, det här också att du knyter ihop det med olika kvinnor i boken. För det är ju kvinnors historia man får följa. Din mamma är ju också gripande, eftersom det är så speciellt att förlora sin mamma. Hon dör inte, men man förlorar henne ändå. Man skiljs från den hon var, helt enkelt. Och det blir ju också väldigt starkt i boken, hur du uppfattar det. Ja, och jag tror att det blev på sin spets också väldigt mycket för det vi höll på med under det där året i familjen, att förbereda den här resan. Och det påverkade ju alla att vi skulle göra den här resan, jag och Adam. Och under det året så blev mamma väldigt dålig, och framförallt så var det ju jag som på något sätt också la märke till hur minnet av min barndom håller på att sjunka. Min pappa är ju redan död. Så att hur minnet av min barndom håller på att sjunka ner i någon sorts sump, där det kommer ju inte längre att finnas något vittne. Så på ett sätt så närmade jag mig ju mina barns historia, fast baklänge. Så att jag har haft någonting som jag håller på att förlora, och de kanske håller på att få det och erövra det. Ja. Men din känsla av detta då, är det det här då klassiska att varför frågade jag inte om det och det och det? Eller kände du att du visste saker? Men jag vet ju på något sätt det jag vet. Och jag tror inte, ja, det är klart att man kommer väl alltid på några saker som man undrar. Framförallt när man håller på och reder upp ett hem efter någon som har gått bort, så undrar man ju, var kom den här ifrån och vem är det på den här bilden och så. Men det är mer den där stora känslan av att mitt ursprung håller på att sjunka ner i mörkret. Och att nu är det jag som är den äldre generationen. Mm. Mm. Det är jag som ska stå där och vara svaret. Mm. Mm. Så det är inte helt lätt. Och i den här boken är det inte bara du som har svaret, utan det finns ytterligare en mamma som också kan lägga till. Absolut. Hur förändrades du då? Frågade familjen. Mm. Kände du att det här blev bra för dig också? För du har ju också fantiserat och fantiserat genom åren. Jag tycker att jag har ju hållit på. En del i boken är ju helt fiktiv. Mm. Och det handlar om en kvinna som heter Anna. Mm. Och henne har jag. Det är en hemhjälp som tar hand om en rik familjs barn. Och hon mammar verkligen det här lilla barnet. Och jag har hållit på och skrivit om Anna sen vi fick vårt första barn. Så att i 25 år har jag hållit på med henne och tänkt att jag ska skriva en roman om en kvinna i Bogotá. Men jag kunde inte det. Alltså jag har varit så rädd för att klampa in i barnens historia och i deras berättelser och i de biologiska mammornas berättelser. Så att jag har hela tiden känt att jag kan inte skriva om det här. Så det har varit som en stum punkt hos mig. Men jag har ändå hållit på och skrivit. Jag har enormt mycket material om henne. Men inte förrän vi åkte tillbaka, jag och Adam, och vi var på barnhemmet. Jag stod i den här dörren där jag har stått och tvekat så många gånger liksom, och gå över tröskeln. Och det här dramatiska när man ska få sitt barn. Där så kände jag att vi kunde mötas, den här fiktiva Anna och jag. Så kände jag att hon tittar på mig här. Så då fick hon bo i huset mitt emot och titta på den här dörren. Mm. Och det har varit väldigt betydelsefullt för mig faktiskt att kunna skriva den här historien. Att det blev så till förlösande, slut. Förlösande. Ja, att det gick. Och att barnen har tyckt att det är, de har läst och godkänt. Och att det, för mig så känns det som att jag, till slut så kom Anna fram med den här berättelsen. Och alla tre har tyckt att det var okej. För det hade ju räckt med att en hade sagt att jag vill inte. Mm. Nej, jag har tvingat dem. De har fått läsa under hela tiden. Så att de har kunnat följa med på den här resan. Sen är ju boken stiliserad. Mm. Jag kan verkligen inte säga att jag säger allt. Den är ju självbiografisk, men det är en roman. Mm. Fast den starkaste känslan när man läser den är ändå mödrarna. Mm. Och din känsla inte minst. Mm. Så att, det är jättespännande. Du, tack för att du kom hit.